en cheese till fast med 5 extra kött och 5 extra ostskivor. Yo, what up? Välkomna till en ny vlogg. Nej, det är fan ingen vlogg. Det är bara välkomna till den här filmen. Vädret är skit idag. Det är duggar. Så hur fan det här ska gå, det vet jag inte. Men det vill inte lösa någonting. Hej, vad gör du? Eller jag ser ju vad du gör. Trevligt. Här då. Jag känner att jag behöver kaffe. Åh, så gott. Det är ju så att jag vet inte riktigt om jag ska ha den här tröjan på mig. Så vi får helt enkelt testa andra kläder. Eller den här? Jag vet fan inte, alltså, den sitter ju gött. Men nej, vi får helt enkelt testa någon. Eller den här? Nej, fan inte det här. Det är liksom inte... Jag har lagt MCD, varför ja. Du ens kom då? Då får du komma här helt enkelt. Hej! Mm. Men jag ville se vad du gjorde, jag ville se din fashion show. Okej, men jag gör såhär. Såhär. Snyggt. Tack. Gå in och fixa den här. Aj! Au! Helvete! Är du rädd? Men ja. Såja, nu är vi få. Vad gör du med min väska? Okej, nu får jag. Ska jag ha dem på mig? Eller? Dama. Dom. Dom alltså. Oj, kan jag inte stå på mig på dem? Nej. Inte? Nej. Jag tycker dom är riktigt jävla feta alltså. Så här speglar sig snyggt. Okej. Okej, nu kör vi dem här då. Är det bra eller? Kom igen, buddy. Jag har ju såna här nu bara. Jag svär på att jag tappar den här. Där. Där, men jag har ju glasögon på mig. Jag är ju blind. Skyll på det. Men det är så här att. Vi ska ta den hem till Jesper någon gång, snart eller sen, vet inte. Ja, jag vet inte, men jag gillar att göra hans liv till ett helvete just nu. Så att jag tänker smälla de här. Jag tänker smälla de här på han hela jävla dagen. Det innebär att jag också kommer behöva lida. Yeah, ja. Jag tycker vi har en sån här snygg övergång där jag snurrar och sen helt plötsligt är vi någon annanstans. Är du beredda? Gud. Hallå allihopa. Kolla vem som vi har här. Det är postlokalen. Ja. Här är hon. Kolla, där är kolla, där är hon. Där är hon. Vi är på... IKEA. Yay! Är det konstigt? Det är bara en som säger. Yay! Men du är väl den enda som är taggad eller? Ja. Yeah. Hallå. Ja, barnen kan inte fastna med sina huvuden. Åh jo. Tro mig, jag hade fått igenom ett bebishuvud här. Här har vi då vårt nyinköpta kök. Nej, nej. Här är mitt nya kök. Snyggt va? Får det vara lite vatten? Den här var ju helt skev. Kolla den jävlen. Ja, den hade inte heller. Nej. Du, jag säger bara en sak. Gordon Ramsay, släng dig i väggen. Här har vi Bill Wellington och luft. Lite potatis. Vi alla gillar luft. Ikeas underledare. Får ni vandring i deras andra? Vad sa hon? Ahmad? Så Ahmed förstör min vlogg. Hon är mysigt här inne i tropiska ja. Zonen. Det är fint, vi har ju fin Max. Utsikt. Vi har Max, vi har Toys R Us. Vi har E-giganten. Granngården. Jajamän, XXL och ja, det är trevligt. Och Stora Kock. Va? Stora Kock? Kock. Åh, en stor kock. Oj, men jag tycker vi kör en sån här snygg cinematics på IKEA då. Så är ni beredda? Ja. Är ni beredda? Är du beredd? Ja. Är du beredd? Okej, då kör vi. 3, 2, 1. För helvete Jesper. Fuck this shit, I'm out. Är det gött? Väldigt, vad har vi faktiskt? Du! Jag tror på den här grisen flyger.
Oj, oj, oj. Hej. Hej! Hey. Jag har tagit med typ en kvart och kom in där. Det är jag. It's a boy! Oh, shit, vad alltså det är så jävla mycket folk här inne. Eller? Vad sa du? Mycket folk. Ja. De går i vägen. Och nu kollar vi stekpannor. Det här är så kul. Men hittar du någonting så är det så kul. Och hittar man någonting som är jätteroligt så är det ungefär så kul. Får du lov att vara lite stor kok idag eller? Den är nästan lika stor som dig. Varför tog du påsen när du inte köpt något? Vad sa du? Varför tog du en påse när du inte har köpt något? Nej, men jag har inte kommit till den roliga biten än. Men vad är den roliga biten? Glas och skålar. Jag vill ha en sån. Okej, köpa en sån då. Ja. Det är typ slut. Det är skräken till dig. Men den tänds upp mot skyn. Vad ser du min för helvete? Vad gör han? Nej, du förstörde. Hej du Jesper. Hej älskling. Hej då. Älskling, jag får se ditt kvitto. Pappret tog slut. Men jag tror inte du ska lämna tillbaka de talkarna du köpte, eller? Nej, de kostar bara 5 kronor stycken. Ja. Så där ja. Det var en snabb tur på Ikea. Det hände inte så mycket, jag lovar det kommer hända något. Är det någon av er som vill stå på den här linsen? I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. Every time we touch, I get this feeling. All the way, all the way, all the way. I can have another, but I probably should now. I've got somebody at home. Hey. Har ni saknat oss? Gillar ni vår lilla sångstund? Det är så här, vi är utanför McDonalds nu. Men alltså det är någonting som hindrar oss från att gå ut. Kolla, det bara, fan är det här för väder? Sommar, maj, ass att det är. Det var fint i Helsingborg i alla fall. Nej, det gick inte. Det här slutar ju för fan att regna. Vi har fan suttit här typ i 20 minuter nu och det bara fortsätter komma. Det är ju helt överdrivet. Ser man ens mig? Ja. Ja, jag menar det. Hey. Så vi tar driven istället. Det är ju lika bra det, och sen så får jag väl äta en kall hamburgare hemma eller någonting. Hej då, kan du dra till det? Ja, jag vill ha en cheese, en mellanpommes och en cheddar dip. En liten chokladmilkshake och en vanlig hamburgare. Ja, en cheese till fast med 5 extra kött och 5 extra ostskivor. Vill du ha 6 kött och sammanlagt? Ja, och ostskivor sammanlagt. 6 kött och 5 ostskivor. Nej, det ska vara lika mycket ost som kött. Ja, något annat. Nej, det är bra så. Nej, det är en pommes med, en stor pommes. Ja, så en stor pommes? Ja. Ja, så den här kommer fram. Ja, kanon, tack. Så, då har vi beställt maten. Nu kommer vi åka snabbt som fan hem. Så vi kan äta, så hon får äta. Jesper får inte följa med. Du, kan jag få min hamburgare? Alltså, det här kommer bli så jävla gott. Om de har gjort rätt. Om de har failat där så kommer jag... De vet inte vad jag gör, jag blir skitare då. Du fick ingen pommes. Okej, hur svårt är det att lyssna och trycka på en knapp stor pommes? Skit i det. Livet är för kort för att vara sur, men ni suger ändå. Åh, kolla. Alltså, den ser ju gudomlig. Fan, han har misslyckats. Ja, den är lite sned. Men den ser jävligt god ut. Mm. Fy fan vad god alltså. Äckliga gurkor. Alltså, jag kan vara helt ärlig. Fy fan vad god. Så nu tänker jag trycka in med den här jävla hamburgaren som är nog den godaste cheese jag någonsin ätit hela mitt liv. Sen får vi se vad som händer. Sådär, oj förlåt. Okay. Ja, det var den pizzan. Pizzan? Det var bara för att lukta pizza i trappen. Den hamburgaren var gud. Alltså den var så god. Vad ska vi nu göra? Ni får helt enkelt se. Hallå. Hej. Maxi. Maxi var där vi skulle till. Och det är fan med helt dött här alltså. Det är typ som alla, just det, det är fotboll. Nej, ska vi traska in eller? Ja, men vi ska ha chips.
Vad gör du? Det där, det är ingen drake, va? Nu är det. Där är draken. Säg. Vi hade kunnat gjort chokladpudding. Ja, det kan du ju. Om du vill. Du också. Då får du baka den, så kan jag äta. Baka den, man bakar. Ja, han vill inte ha chokladpudding. Då får jag äta den själv. Vad tog du för något? Ostbågar. Åh, ska det bli gott? Nej. Men det här var den här vloggen, någonting, jag vet inte vad vi ska kalla det, men skitsamma. Jag hade skitkul, hoppas ni hade svintrevligt att kolla på den här. Hade du kul? Ja, det är klart. Jag fick ju åka till IKEA. Men ja, glöm inte bort att gå in på Spreadshirt och köpa en tisha om ni vill det. Glöm inte prenumerera. Och glöm inte prenumerera på mig. Precis. Så vi gör så här. Bling! Perfekt. Och så får ni ha det så jävla bra och så vill du göra mitt auto. Nej. Jo. Nej. Kom igen. Nej. Kom igen. Nej. Fan då. Peace out.